Är du trött? Okej, men då får du ligga där så kan jag packa lite vad vi ska med oss till Linköping. Jag, Markus och Tindra ska åka till Markus familj som bor i Linköping. Och det ska bli jättekul att åka och träffa dem. Där är fluffkjolen, jacka. När jag packar kläder och sånt till Tindra så är det ju samma som till mig. Jag tänker ju att det ska matcha. Jag packar ju inte en outfit som består av röda strumpor och en rosa klänning. Det skulle aldrig hända. Utan jag packar som att hon var en vuxen person fast hon är en bebis. Så att allting matchar och passar ihop. Där är liksom en och sen lila strumpor. En outfit. Alltså det, hon behöver ha många olika, och där är matchande mössa. Hon behöver ha många så här outfits för att hon kan lätt spy eller bajsa ner sig och sådär. Jag tänker alltid hellre för mycket än för lite. Så om jag tror att det går åt 10 blöjor så tar jag med 20. Och tror jag att hon behöver 2 byten så tar jag med 4. Kläder, tandborste. Nej just det, tandborste har vi där. Det behöver vi faktiskt inte ha med. Hörselkåpor måste med. Bärsjal. Jäklar vad mycket packning det blir. Nej, nej, här är mamma. Så. Laddare. Åh, Markus. Pappa har gjort oljefläckar på din filt. Det ska bli jättemysigt att få lite tid med familjen nu. Det bästa jag och Tindra vet är ju helgerna när vi kan mysa med Markus. Hallå!